finns ju inga stålar. Jag kan fixa stål. Om du fixar stålar så följer jag med dig vart du vill i hela världen. Exakt hur går den här verksamheten till? Skiten kommer direkt från det polska labbet. Amfetamin. Det är Roffe, du vet, från macken. Alltså det kommer lastbilar hela veckan. Chaffisar som drar vidare genom hela landet. 200-300 000 minst. Farsan är jävligt försiktig alltså. Så han brukar säga inget jävla vitskräp ute på stan. Skit direkt. Men ni kör på ändå. Vad fan menar du? Ska fan i måla reda på din bror! Tror du att jag skojar?